Hej allihopa, det har blivit dags att återigen spana in en ny grupp i fotbolls-EM, nämligen grupp C. Vilka kommer vinna den här gruppen? Vilka kommer kvalificera sig? Och vilka får lämna EM redan här i gruppen? Vi kommer titta på statistik och odds som vanligt, men även lyssna till våra experter här på bettingstugan. Det här kommer mynna ut i några speltips också i slutet av videon, där vi ska försöka knäcka bolagen som vanligt. Så häng med så kör vi. Vill ni också betta på grupp C, då tycker jag att ni ska klicka här nere på våran lista över spelbolag till fotbolls-EM och hitta en bonus där ni också kan få lite extra pengar när ni startar ett nytt konto. Glöm inte heller att prenumerera på våran kanal så får ni flera EM-videos och fina speltips. Ja, i grupp C hittar vi alltså favoriten England, grannlandet Danmark och Serbien. Dessutom en nykomling i EM-sammanhang, Slovenien. Den enda nordiska deltagaren här, Danmark, gör alltså sitt 10:e EM. Och man har ju faktiskt vunnit EM en gång, 1992. Kommer man göra om bedriften i år? Det kommer bli svårt, men man gjorde i alla fall ett bra kvalspel här med 7 vinster av 10 matcher och slutade på första plats. Framför Slovenien faktiskt. Tränare Kasper Hjulmand, han börjar bli rutinerad på den här posten och spelar en offensiv och rolig fotboll med sitt Danmark. Han ställer upp med en 4-3-uppställning där Christian Eriksen fortfarande är en nyckelspelare. Men förstås även Pierre Højbjerg och anfallaren Rasmus Højlund som gjorde 7 mål i kvalet. Danmark ligger på en 21:a plats på världsrankingen så man har fallit ner lite. Men trots det så är det många som varnar för att Danmark kan bli ett utropstecken under Europamästerskapet. Är det Englands år i år? Det tror i alla fall spelbolagen som sätter England som favoriter att vinna hela EM. Och det är inte så konstigt, man kom i tvåa i EM förra gången och Gareth Southgate har fått jobba med det här laget länge nu. Och de unga talangerna som kanske var för 4 år sedan, de har vuxit ut och har nu nyckelpositioner i sina klubblag. Jag tänker kanske framförallt på en sån som Bellingham som har vuxit ut till en gigant i Real Madrid. Vi har Saka som har gjort en fantastisk säsong i Arsenal. Och förstås har vi ju Harry Kane längst fram som fortsätter göra mycket mål. Han har gjort över 40 mål i år i Bundesliga och i Europacuperna. England vann sin kvalgrupp och det gjorde det på ett imponerande sätt. För man hade ju ändå en ganska svår kvalgrupp med både Italien och Ukraina. Men man gick obesegrad genom gruppspelet och förstås ökar det här förväntningarna hemma i England. Serbien, de hade problem i sin kvalgrupp där alltså Ungern gick obesegrade, men till slut kunde ju Stojkovic och hans lag ta hem den här andra platsen. Det här är ett lurigt lag som individuellt skulle kunna störa vilket lag som helst. Man har ju stora stjärnor som till exempel Vlahovic som gör mål varannan match ungefär i Juventus. Man har även Dusan Tadic och förstås jokrar som Mitrovic som dock har störts av skador under säsongen. Serbien ligger på en 34:e plats på världsrankingen. Man gör sitt 6:e EM och det var länge sedan man fick en framskjuten placering. 1962 kom man ju 4 då som Jugoslavien. Vi har ju även Slovenien som en nykomling i EM-sammanhang och som gjorde ett bra kvalspel här där man till slut hamnade på samma poäng som Danmark i kamp om första platsen. Slovenien är ett lagbygge som framförallt har prioriterat defensiven i sina matcher, men man har också några stjärnor som sticker ut här, till exempel målvakten Jan Oblak, men även anfallaren Benjamin Sesko som öser in mål i Leipzig. Slovenien gör sitt första EM någonsin, man är 57 på FIFAs ranking och är gruppens underdog här. Kan man slå ur underläge? Vi får se. Ja, nu är det hög tid att lyssna på vad våra experter tror om grupp C. Det här är en otroligt fin grupp måste jag säga. Alltså England är naturligtvis favoriter att vinna mästerskapet. Danmark ska ju absolut gå vidare. Allt annat är ju katastrof. Men jag tror att gruppspelet det blir snålt. Det gäller att spara krafter. EM är en lång turnering. Och det gäller att lagra och lagra och lagra. Men det är klart att England blir favorit i gruppen. Det är vi väl alla överens om. Hur ska han formera laget? Alltså, jag ser ju nästan som att han skulle behöva spela en 4-2-3-1. Då kommer vi till att Saka behöver spela. Foden behöver spela. Båda de två spelarna är världsklass. Båda spelarna är världsklass när de utgår från höger. Man kan inte ha två stycken på höger. Någon måste ju offras. Men sen är det en ganska öppen historia. Nu är det en del treor som går vidare också ska vi veta. Så att det finns väl goda möjligheter för vårt grannland Danmark ändå att kravla sig vidare. Men jag är inte så säker på att de blir två enda grupp. Det är intressant. Jag vill sätta ett varningens finger för Slovenien i det här mästerskapet faktiskt. De kan absolut ställa till det mot Danmark, mot Serbien. Då är de ju vidare liksom. Jag har ju en sån här liten extra kärlek till den serbiska och kanske framförallt till den för detta jugoslaviska fotbollen. Men
Serbien är ju ett litet land. Det är ju liksom, de är de 5 miljoner invånare, alltså de är hälften av Sverige. Men de har ju en bollskicklighet som är dubbelt så bra som vår. Serbien ska man se upp för i det här gruppspelet. De är cyniska, de kan hålla bollen till motståndarna blir galen. Ja, att England ska vinna den här gruppen, det är våra experter inne på. Jag är inne på det också, men oddset är ju för dåligt, 1,40. Så att vi måste lägga det i kombination med någonting. Och då tittar jag på topp 2 som Bettina har lagt ut odds för. Att England och Danmark kommer etta eller tvåa, det får vi till 2 gånger pengarna. Men Serbien däremot, det får vi till nästan 3 gånger pengarna, 2,85. Och jag håller Serbien som minst lika bra som Danmark individuellt. Och får man bara ihop det här så kan det bära riktigt långt, tror jag, för Serbien. Så att 2,85 tycker jag är ett väldigt bra odds till att England och Serbien kommer etta och tvåa utan inbördes ordning då. Så att Serbien kan även vinna gruppen och att vi får in det här speltipset. Så 2,85 på att Serbien och England går vidare som etta och tvåa. Det andra spelet jag vill lägga i den här gruppen, det är att Slovenien ska komma sist faktiskt. Det är ett spännande lag, man är nykomlingar i EM, men jag tror inte att man räcker till i den här konkurrensen som är med England, Danmark och Serbien, utan vi placerar Slovenien sist och det får vi till oddset 1,72. Lycka till när ni rigger de här spelen, så hörs vi i nästa video.